EASIT, Easy Access for Social Inclusion Training. Unit 4, The Profession, Element 2, Interpersonal Skills, Workshop, Interview with Organizer. In this video, you will meet with Stefan Johansson. He works at Begripsam, which is a Swedish company and also an organization. The name Begripsam is a play on words and refers to an understandable society. Begripsam organizes workshops with producers and end users. Stefan Johansson talks about how to arrange workshops and how to facilitate for end users to participate. The interviewer is Ester Hedberg from the Swedish National Association for Dyslexia. This video contains video clips from workshops organized by Begripsam and the project Begriplig Text and are used with permission from Begripsam and the Swedish National Association for Dyslexia. Då så Stefan Johansson, du är en av hjärnorna bakom Begripsam som började som ett projekt hos Dyslexiförbundet men som nu både är ett företag och en förening. Kan du berätta lite grann om Begripsam? Vi startade ju efter projektet så har vi hållit på i 4 år nu och vi är 30 medlemmar i föreningen och 10 som är anställda i bolaget, men vi har ungefär 100 personer på vår lönelista. Och det är personer som är med och testar och hoppar på olika aktiviteter och så här. Vi ser oss själva som ett team som går in och hjälper till, och då plockar vi ihop det teamet lite utifrån vad det är för uppdrag. Så vi brukar säga att vi har en massa levda erfarenheter av både vad som är svårt och hur man kan lösa saker. Det är alltså då 100 personer som är med till och från och arbetar, rycker in när det behövs. Ja. Vad är det för personer? Var kommer de ifrån? Ja, de kommer från alla möjliga situationer. En del pluggar och gör någonting sånt. En del har andra jobb och så hoppar de på när de kan, och en del har inga jobb alls. Så för flera här så är det första gången som de har fått lön när det kommer ett lönekuvert från Begripsam. Men har alla funktionsnedsättningar av olika slag? Eller är det liksom... Nej, det är inte säkert. Vi säger att alla har levda erfarenheter av funktionsnedsättning. Och det kan ju vara att man har det själv. Eller det kan vara att man känner till hur det är att ha det och sådär. Så att det är lite olika. Men väldigt många har egna funktionsnedsättningar. Och kanske flera stycken på samma gång. Varför är det viktigt då att användare som har olika erfarenheter och kommer från olika håll är med i de här processerna då? Det är ofta så att den som upplever att någonting kanske är lite svårt eller krångligt, det är de som upptäcker brister fortast, och det är också kanske de som kommer på smarta lösningar eller petar iväg designers i rätt riktning så att de liksom sätter någon på spåret och visar att det här är inte tillräckligt bra, det här måste bli bättre. Så det blir väldigt mycket bättre om man jobbar tillsammans. De som kommer från de här myndigheterna eller företagen eller de som ni hjälper, de brukar också vara med i de här grupperna och arbetar, eller hur är det? Hur går det till? Det är lite olika. Ibland jobbar vi själva. Till exempel om vi ska förbereda någonting för att sen visa det, så kanske vi jobbar ett tag själva. Men det är väldigt vanligt att vi jobbar tillsammans med alltså de som sen ska, antingen de som redan har gjort någonting som kanske inte är så bra, som behöver förbättras, så tycker vi att det är bra att de är med. Och de får lyssna i början på vad vi säger när vi liksom går igenom och sådär. Och så får de gradvis vara med och diskutera vad har de själva för idéer om att lösa det här då. Så vi bygger liksom upp en förståelse för svårigheten. Och sen också börjar vi diskutera lösningar. Och den där förståelsen behöver gå åt 2 håll. För vi måste ofta förstå vad som är svårt för den som ska bygga eller utveckla den här lösningen. Det kan ju finnas till exempel lagar och regler som hindrar. De vet mycket väl att det de gör kommer att bli svårt. Men de tvingas faktiskt att göra det. Lagen kräver det eller något sånt där. Och då måste vi veta det. För då är det ingen idé att vi kritiserar någonting som ingen av oss kommer att kunna påverka. Vi brukar väl jobba i grupper om kanske mellan 7 och 10 personer.
Och ibland är vi flera liksom grupper om 7 eller 10, så det händer att vi är 30-40 personer och då delar vi upp oss i mindre grupper. Nu har du startat visar du en film här från en av era workshops. Ja, jag kör igång den här så... Jag har schemat framför mig här. Kan du dra det, Peder? Så går vi igenom 12:45. schemat här Ja, då är vi för en Men aktivitet klockan som vi 1 ska då hålla. går vi igenom dagens aktivitet och delar in i smågrupper. Jag stänger av ljudet här så ska jag förklara vad som händer. Så Ja. här förbereder vi en workshop och det är egentligen 30 personer som är med i den här aktiviteten, men vi har delat in oss i en mindre grupp, så vi hade 3 eller 4 grupper igång samtidigt här som jobbar med en prototyp, och det ni hör här är Peder som går igenom programmet, och alla människor här är ju uppkopplade då från sina hem. Vi tvingades ju göra om. Vi brukade ha mycket fysiska workshops, men när pandemin kom så gick vi över till att köra digitala workshoppar, och det har gått väldigt bra. Vi har tränat mycket på det. Vi har haft digitala fikaträffar för att man ska kunna förbereda sig utan att ha någon press på att prestera något särskilt. Och gränserna mellan vem som leder och vem som inte leder har blivit ganska uppluckrade. Men vi brukar ha en samtalsledare och en person som ansvarar för dokumentation. Och är det större grupper så har vi också en tredje person som hjälper till ifall någon har problem med uppkopplingen. Så minst 3 personer är vi. Och här håller vi på att jobba med en prototyp. Så här är ett typiskt sånt möte där vi inte har med de som sen kanske ska titta på vad vi har gjort, utan vi vill förbereda oss själva först för att kunna ha ett riktigt genomarbetat förslag. Och det här är den svenska portalen för e-hälsotjänster 1177 som vi inte tycker är bra i nuvarande utseende, så vi har fått för oss att vi ska designa om den. Men har ni fått det i uppdrag utav dem? Nej, vi har tagit oss det uppdrag för de är inte intresserade av det. De tycker att den är bra som den är. För ni brukar kunna ta lite betalt för det ni gör, men när ni gör det så här, då får ni inte betalt, eller? Jo, det får vi, för det här är en del av ett forskningsprojekt som heter Kodiak. Här håller vi på och diskuterar hur tycker vi att den här webbplatsen egentligen ska fungera. Och sen har vi då personer som är designers som gör om den utifrån vad vi säger, och så har vi stegvis utvecklat den här prototypen. Här kan vi bidra då med hur borde sådana här miljöer se ut. Det jag ska visa nu det är från en grupp personer som jobbar i ett projekt som heter DigiJag. Och där är det personer med måttlig utvecklingsstörning. Alltså det är personer som har lite svårare med att läsa och skriva och så här. Så här behöver man ha lite mer struktur kring hur vi diskuterar. I det förra exemplet så begär man ordet och så pratar man ungefär som om man hade suttit runt ett bord och räckt upp handen och så. Och det funkar bra. Här har vi en lite annan metod för att fördela ordet. För det är en av de sakerna som har visat sig lite svåra när vi jobbar digitalt. Men även här har vi fått in alla deltagare i digitala möten. Och det vi pratar om här är läsupplevelser. Vad är en mysig och trevlig läsupplevelse? Jag kör igång klippet får ni se. Jag lägger mig på soffan. Och jag tycker det är skönt där. Jag vet inte hur skönt att jag börjar somna när jag lyssnar på den här boken. Om du somnar är det lätt att hitta tillbaka där du var i boken. Men jag undrar var, det vet jag inte riktigt. Tack, då snurrar vi. Här är ett sätt som vi använder för att bestämma vem som ska få ordet. Med dig. Du är med. Susanne. Där har vi Susanne i fokus. Okay. Vad brukar du vara när du läser, Susanne? Det är ungefär 12 personer som deltar i den här diskussionen och var och en får berätta om vad de tycker är en mysig läsupplevelse. Och det här gör att det blir en struktur som många i den här gruppen tycker är bra, därför att då får man sin tid att prata och de andra vet att nu ska jag vara tyst. Hur länge kan en sån här workshop hålla på? Vi brukar hålla på 1,5 timme med en kvarts paus.
Och då är det de digitala workshopsen. Ja. Vi ska titta på någon liten bild från en vanlig workshop också, som vi har haft en fysisk workshop som vi gjorde innan den här pandemin började. För de kan hålla på lite längre, eller hur? Ja, man kan ha längre digitala aktiviteter också, men det behövs verkligen pauser emellan. Så ibland har vi en omgång före lunch och en omgång efter lunch, så att man får en rejäl paus. Här jobbar vi med texter, och här är ett sådant exempel där vi har bjudit in de personer som har skrivit texterna. Så det här är från, vi jobbar med myndighetstexter här, och då har vi fått texter i förväg och sen går vi igenom dem på ett strukturerat sätt. Ni ser att deltagarna har röstkort, så vi har identifierat viktiga saker som behöver finnas på plats för att en text ska vara bra, både i layout och i hur den är formulerad. Och så kritiserar vi, går igenom kritiskt och granskar de texter vi har fått. Och så tar vi upp det på en stor skärm, så vi diskuterar liksom text för text och bedömer dem. Och då får varje sånt här krav som vi har identifierat får ett betyg. Är det godkänt eller underkänt i den text som vi har fått skickat? Och så kan man sammanställa ett resultat sen. Och här är alla som var med på den här workshopen. Så här jobbade vi också i grupper. Delade upp oss i mindre grupper. Och här ser ni bland annat personer från Skatteverket och Försäkringskassan. När vi gör vår första genomgång så sitter de och lyssnar. Andra halvan sitter vi tillsammans, och så är det mer de som berättar vad har de kommit att tänka på nu när de har hört oss prata om texterna. Och ofta kommer de ju på att de kan förbättra sina texter väldigt, väldigt mycket. Och det brukar bli väldigt roliga diskussioner, och man går ibland hem med ett färdigt nytt förslag faktiskt, för vi hinner många gånger komma med så mycket så att de kan skriva om texterna på plats, eller i alla fall delar av texterna på plats. Du nämnde någonting om att de stod på lönelistor, så det betalas ut ersättning till alla deltagare. Ja, vi tycker det är en viktig grej. Man bidrar med sina kunskaper, och alla andra som gör det får ju lön. Och då ska man väl göra det om man bidrar med de här kunskaperna också, tänker vi. Och vi har kollektivavtal och försäkringar och alltihopa så man får en ersättning, och man blir en skattebetalare, vilket är första gången för flera av deltagarna här. De har inte arbetat förut och liksom inte tagit emot ett lönekuvert, vilket är ganska kul. Så, men vi tycker det är en viktig sak att uppvärdera den här kompetensen. Vilka är de fallgropar som man ska se upp med då? Ja, men man ska inte försöka klämma in för mycket grejer i samma workshop, utan det är bättre att dela upp det på flera, så att man verkligen får tid att prata igenom problemen. Så det tror jag är det viktigaste, så att man inte blir stressad. Och sen gäller det att planera det här runt omkring aktiviteten, just att det finns ett tydligt program, det finns tider, man håller tiderna, det är pauser. Det är många personer som kan hjälpa till ifall tekniken strular om man nu kör digitalt. Att man äter gott om man träffas tillsammans, så tycker vi att det är jätteviktigt att man också får liksom pauser där man får tillbaka energi och sådär. Det är alltså då mycket en social händelse också? Ja, när vi hade julavslutning nu på Zoom förra veckan, och då fikade vi tillsammans och pratade lite om hur året har varit och så här då. Och vi har haft sådana också under sommaren när det inte händer så mycket, så är det ju en del som blir, särskilt det här året, lite isolerade och ensamma, och då försöker vi också göra det till en social aktivitet. Så det är också så att vi bryr oss mycket om varandra i föreningen, så det är mer än bara en aktivitet. Så om du skulle sammanfatta, vad är de viktigaste sakerna att tänka på för att liksom i arbetet att vara med och påverka? Så att gå ihop en grupp, att bjuda in sig själv eller säga att man vill vara med och påverka, så här, och att man har idéer och att man är konstruktiv i det, så att man inte, vi försöker undvika att gnälla och liksom skälla på någon som vi tycker har gjort något dåligt, för det är inget bra utgångsläge, utan att man är positiv och konstruktiv. Vi har ett ord som heter konvivialitet, som handlar om att man vill varandra väl. Att det ska finnas en värme i det man gör, och att det ska finnas en välvilja, och vi utgår också ifrån att de vi samarbetar med vill
bli bättre. Så ett fint ord, men det brukar kräva lite förklaring innan man förstår det. Tack så jättemycket, Stefan. Tack. This video was prepared by Ester Hedberg from the Swedish National Association for Dyslexia and produced by Ester Hedberg and Rio Hellgren from the Swedish National Association for Dyslexia. The project EASIT has received funding from the European Commission under the Erasmus Plus Strategic Partnerships for Higher Education Programme, Grant Agreement 2018-1 ES01 KA203 05275. The European Commission's support for the production of this publication does not constitute an endorsement of the contents, which reflect the views only of the authors, and the Commission cannot be held responsible for any use which may be made of the information contained therein. This work is licensed under a Creative Commons Attribution, Share Alike 4.0 International License. Partners of the EASIT project: Universitat Autónoma de Barcelona, Università degli Studi di Trieste, Universidade de Vigo, Stiftung Universität Hildesheim, SDI München, Dyslexieverbundet, Radio Televizija Slovenija, Zavod RISA. EASIT, Easy Access for Social Inclusion Training.